Vad gör du? Va? Slå inte. Nej, jag slår inte. Det går inte. Det är bara att ta ut vad han säger. Titta, Melker! Det är Melker! Titta, Melker! Åh, gud, gud, gud! Titta, Melker! Du ger Melker en puss. Titta, Melker! Hej, jag har bara kan du vinka? Titta! Vad fan? Är du på TV? Är du i datorn? Kan du vinka där då? Titta här! Va? Där inte! Kan du vinka då? Märke! Va, kan du vinka? Märke! Ser du? Det är Melker.